Uppgift 6. Beräkna. Vi skulle beräkna den där. Så har vi 5000. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 4. Subtraherar med 1. Det är därav med. Om vi räknar den här nu då så är vi 0,1. Multiplicerar vi båda led med 10. Är båda täljaren och nämnaren till båda led. Så den här blir 1. Så har vi 50 000. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 4. Det är därav med. Subtraherar med 1. Hur kan man säga en annan sak och skriva en annan sak? Så hjärnan funkar kanske. Nej. Och då är det bara den då. Så multiplikation. Har vi 50 000. Multiplicera med. Parentes är det. 1,1 upphöjt till 4. Så 3 med 1 i parentes. Så har vi 23 200. 23 205. B. Skriv upp alla termerna i den geometriska summan som kan beräkna med uttrycket ovan. Det betyder vi har n är lika med 4. Så har vi a sub 1 är lika med a k upphöjt till 0. Och det är det 5000. A sub 2 är lika med AK upphöjt till 1. Det blir 5000. Multiplicerar med 1,1. Sen A3 är lika med AK upphöjt till 2. Är lika med 5000. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 2. Jag räknar dem sen. Sen A sub 4 är AK upphöjt till 3. Är lika med 5000. Multiplicerar med 1,1 upphöjt till 3. Så den här är 5500. Och den här är 5000 multiplicerat med 1,1 upphöjt till 2. Det är 6050. Och den här blir 5000 multiplicerat med 1,1 upphöjt till 3. Så 6655. Om ni adderar allt den där så hoppas jag att vi får 23205. Så 5000 adderar med 5500 adderar med 6050 adderar med 6655. 55. Så 23 205. Ja, då har vi skrivit rätt.